Jag ska lösa den här ekvationen. Jag börjar här med att dividera båda sidorna med 4. Så kommer de två att ta ut varandra och jag får x upphöjt till 2. Lika med 64 genom 4 det är 16. Och Hur vet jag det? Jo, jag vet att 16 gånger 4 är 64. Sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor så får jag att x är lika med plus. Eller minus kvadratroten ur 16. Och Kvadratroten ur 16 är 4 eftersom 4 gånger 4 är 16. Så jag får att x är lika med plus eller minus 4. Och då kan jag svara så här. x1 är lika med minus 4. x2 är lika med plus 4. Så där har jag de båda svaren. Jag skulle också kunna tänka mig att svara så där.